Sorry, girl, I gotta go. Yeah, you know this ain't the old me. Try to keep it on the low. But we required. Well, I didn't see the boat there. Damn. Ola. Jag har inte hört, men jag kan ju vara. Jag såg han ju vara topp, men det var just vad han hoppade med. Läge. Jag är på the showers, showers. Här. Fick! Bra för att se. Oh my god, lagga ner här, ja. Jag tror. Jävlar, ni får dra av det på grund av det. Nej, min mat. Vad tror du är nu?
skyter på nå. Ja. Jeg vet ikke hva jeg gjør. Jeg bommet så mye som later sånn til skatt mange og sånt. Mid igjen. Jeg vet det. Ok. Oi, det var ikke meningen å klatre. Det var en B egentlig. Jeg slo meg det. Ikke han som var på lasten min. Det var ikke han som drap meg. Åh, jævlig søkker. Damn! Jeg skal etter slå med også det. Jeg skal etter slå både med og det. Gjorde det. Nice.